var det när ni drog igång? Jo, men det var ju så att det kom en beställning på en studio och sen efter ett tag så insåg man ju, vänta, vi måste ju ha någon som tar hand om den här studion också. Vi måste resurssätta det. Och det var så jag kom in i bilden. Spännande. Mm. Och hur ser det ut när ni jobbar idag i det svenska teamet? Jo, men vi är ett studioteam, men det funkar mer som en resurspool. Så att det är bara jag som är dedikerad för studion. Och sen så sätter vi olika resurser för de olika produktionerna. Så att de hoppar in på timbasis. Vi har resurser från olika delar i organisationen. Så det är ett bra sätt att liksom sprida den kunskapen. Och sen så försöker vi jobba så att de här resurserna ska kunna hoppa in på olika positioner. Så att det är mer så här olika roller och hattar. Att så, ja, men idag gör jag de här delarna och du gör dem. Och sen beroende på hur stor sändning. Men det kan rotera lite. Så ibland sköter man ljud och en annan gång sköter man kameror. Och... Precis, så är det. Och det är samma tanke i Norge också. Att man ska kunna hoppa in och ta olika positioner. Snyggt. Och när ni jobbar med video, hur ser det ut liksom, internt när ni ska göra en sändning eller det kommer en önskemål på hur man kommer igång? Ja, jag tänkte jag ska börja med att visa några bilder på vår studio, hur det ser ut här i Sverige. Vi har samma funktionalitet och samma antal spelplatser som de har i stora studion i Norge, men på en fjärdedel av ytan. Så vi har ju klämt in det i det rummet som vi hade. Så det är lite trångt, men det går. Man får liksom möblera om lite. Just det. Och sen början på året så har vi även börjat köra sändningar från vårt bibliotek som är mer ett liksom, rum där man kan ha publik. Just det. Och därifrån kan vi köra hybridsändningar och så att då flyttar vi ner kamerorna. Men ni kan sitta och flytta ner hela produktionsstudion så ni har ner alla mixrar och allting ner här? Nej, utan kontrollrummet är kvar i studion. Så att med hjälp av de här nätverksbaserade teknikerna så kan vi bara koppla in kamerorna på plats nere i biblioteket. Och sen så sitter vi och producerar uppifrån kontrollrummet. Så att jag fick en liten idé här från tidigare talare. Vi har ju studion där uppe. Vi kanske får köra den här dubbelsändning när vi kör hybridevent då. Att sitta och kommentera live-eventet. Liksom. Ja, lite vinterstudion ja, uppe i studion. Precis. Och ner en tanke på till dig, Mårten, i Oslo när ni kör. Du visade att ni hade olika studios. Ligger de jättenära varandra så att ni drar kablar däremellan eller kan ni producera där också på olika platser? Ja, alltså bygget vårt på Lysaker är ju över 400 meter långt. Ja. Sånn at vi har muligheter for å produsere, altså alle nettverkspunkt som er på bygget kan vi produsere fra. Sånn at vi har en ganske bra infrastruktur på bygget, der vi kan patche oss rundt, både med fiber og med ethernet. Så plutselig kommer det et spørsmål, kan vi produsere noe opplæring fra et møterom? Ja, selvfølgelig kan vi det. Det er bare til å patche litt. Eller vi skal ha et stort allmøte i gymsalen, 400 meter fra liksom, kontrollrommet. Ja, det går fint. Der patcher vi oss rundt. Så det er jo helt fantastisk med den nye teknologien at ja, som spørsmålet var SDI. Man slipper å trekke fra A til B. Nå går alt inn i et stort nettverk der man kan hente ut kamera fra hvor som helst inn til kontrollrommet. Just det. Mycket flexibelt. Kan ni koppla ihop Sverige och Norge på något sätt? Vi kör samsändningar och kan koppla ihop våra studios. Och det är jättebra. Nu slipper vi flyga personer emellan för att någon ska vara med där och där. Så att, det är jättebra och vi kan även spela in material och skicka till varandra. Så att, det är jättebra. Nice. Spännande. Och hur det går till då när de som står på scenen där, de vill köra en sändning och ett event. Hur gör man på SPP? Hur ser det ut för att få resurserna till att köra en sändning? Yes, då följer vi den här arbetsprocessen. Då får man fylla i ett beställningsformulär och sen går vi igenom vad som har kommit för nya förfrågningar på våra veckoredaktionsmöten. Om vi ska ta in det eller inte, pratar om resurssättningen och går igenom allt. Och sen efter det är det något nytt koncept eller något som ska tweakas eller så kör vi ett uppstartsmöte. Men det beror ju lite på vilken storlek det är på vad vi ska göra. Utan vi följer liksom samma förfarande oavsett om det är en enklare eller mindre film eller om det är någon större produktion.
vi ska göra. Och det gäller både om det är en inspelning men även om det skulle vara till exempel en livesändning. Ja, vi följer samma process och vi har samma process i Norge också. Och sen något som vi har sett är jätteviktigt, det är ju att ha ett genrep. Både att testa tekniken men också gå igenom innehåll, alltså PowerPoint och just för producenten och se att okej, hur ska vi producera det här bäst? Vänta, det här gör sig inte bra på det här sättet. Ska vi köra en split screen eller ska vi köra det här? Eller vilken kameravinkel? Eller behöver vi förbereda? Eller ska vi ha en annan position? Och lite det här, hur håller man intresset uppe också? Så att genrep och prompter är verkligen någonting som vi har kommit fram till är bra verktyg för att göra produktioner med hög kvalitet. Och ett bra tips kanske till publiken och de som är med online också. Att det här är Definitivt. en process som ni har itererat fram. Ja, så är det. Som vi är väldigt nöjda med. Och när ni har gjort er produktion och är färdig med den, då glömmer ni den och springer vidare? Eller? Nej, men vi kör ju en utvärdering, eller egentligen 2 utvärderingar. Vi kör alltid en direkt efter, så här spontant. När vi är klara med produktionen så går vi igenom vad gick bra, vad gick dåligt, vad kan vi förbättra, vad hade vi kunnat tweaka eller göra ännu bättre. Och sen så brukar vi även köra ett retrospektiv, eller ett retro, på lite längre basis. Men att vi sätter oss och funderar på hur kan vi jobba på det här bättre? Var det något speciellt under någon grej? Så att vi jobbar med det här med kontinuerlig förbättring hela tiden. Ja, snyggt. Det låter nästan lite produktutvecklingsaktigt. Ja, det är ju så att min bakgrund är från systemutveckling. Jag jobbade på IT-avdelningen på Tech innan. Och sen så är jag även fotograf. Och så fick jag ju nys om att vänta nu, vi håller på att bygga en studio här på SPP. Så då hoppade jag på den rollen. Och jag kan säga att det krävdes ganska mycket mod att reskilla sig och ge sig an det här. Och det har varit en rolig och lärorik resa och en ganska brant inlärningskurva. Jag fick upplärning av Mårten och Lars i en dag, tror jag, innan jag körde min första livesändning. Men jättekul. Och jag vill verkligen uppmana fler till att våga prova och just att blandningen av att ta in branschfolk men också att se liksom, i organisationen att det kanske finns resurser där som man kan. Har du något tips du skulle säga till någon som kanske dyker upp ute i någon verksamhet, en möjlighet att de ska bygga en studio eller ska förstärka studioteamet? Men absolut, våga sök internt och kolla vilka som är intresserade. För vårt studioteam i Stockholm, det är ingen där som har branschkunskap, eller man ska säga, kommer från det, utan det har gått helt på eget intresse. Så vi har gått och frågat, vem skulle tycka att det här var kul? Vem vill lära sig? För det är mer det handlar om, att bara få lära sig. Och våga dyka in och testa. Ja, verkligen. Spännande. Vilken resa. Ja. Och låter som en god